Här står jag med Think Tanks retrospektiv-serie. Finns i 4 stycken olika storlekar. Här står jag med den minsta, nummer 5, och den största, nummer 30. Och som ni ser så finns det 2 olika färger. Vi har svart och sen har vi den som kallas grågrön. Snygga väskor, diskreta. Det skriker inte fotoväska om dem. Många olika fack här. Vi har kamerafacket som sådär. Vi har ett litet fack här fram där vi även har regnskyddet. Några små fack för minneskort. Och så har vi ett fack med dragkedja här på baksidan. Bärhandtag och axelrem. Är du i en miljö där du inte vill väsna så mycket så kan man göra så här att du plockar bort kardborrefunktionen på väskans lock. Genom att lossa den, sätta för kardborret så. Helt tyst. Modell nummer 5 rymmer här en spegellös kamera med monterad pancake och 2 extra optiker. Skulle även rymma en mindre vanlig systemkamera med monterad optik och en extra optik.